Lyssna och skriv 9. 1. Jag vill boka en tid. Jag vill boka en tid. 2. Kan jag få en annan tid? Kan jag få en annan tid? 3. Jag vill byta min tid. Jag vill byta min tid. 4. Jag kan inte komma då. Jag kan inte komma då. 5. Jag kan komma då. Jag kan komma då. 6. Tack för idag. Tack för idag. 7. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon. 8. Vi ses nästa vecka. Vi ses nästa vecka.